sak var säker. Vi två vi brann. Sa de åt stå i ledet så blev det till en marsch. Programmet. Vi pratar om e-sport idag och vi har Ina Bäckström här och nu ska Kodjo få ställa den första frågan. Okej, Hanna? Ja, okej. Your Royal Graceful Majesty Majestiness. I've quite observed, you observed correctly that I've been asking too many questions. May I ask one question more? Yes, you may. Ta det lite lugnt här. Royal Gracefulness. Okay. Men det jag undrade var så här, vilka olika genrer, var är det som finns? Alltså så här, alltså vi har snackat strategi, finns det first person shooters och vad är då det? Alltså så här, man verkligen tar det på en enkel nivå. Mm. Så... Ja, precis. Det finns ju, som vi pratade om, MOBA, som det vi har pratat om tidigare. Så finns det real time strategy game som är StarCraft till exempel, som är ett strategispel. I realtid då? Ja, precis. Och alltså, StarCraft blir ju lätt, alltså enkelt att jämföra med schack fast man gör allt samtidigt. Så det är som att spela schack och piano samtidigt skulle man kunna säga. Mm. Och sen så finns det ju en genre som är till exempel first person shooter. Det är lite enklare att förstå. Typ Counter-Strike. Lagbaserat. Man spelar på olika kartor mot ett annat lag. Och då ser man liksom allting ur firsten. Du ser ju som att du är datorn och skärmen i dina ögon liksom. Mm. Och så springer du runt där. Och skjuter också... folk eller? Ja, det är det ju. Där de skjuter. Yes. Nu fick jag din dialekt. Mm. Och så finns det ju fighting-scenen som har funnits med väldigt, väldigt länge. Liksom, ända från Tekken!
Till exempel, good on you. Bra där. Wow. Eller hur? Okej, nu är det bara ordning. Men en viktig titel att nämna där är Street Fighter, tycker jag. Åh, också... är det sant? Finns det kvar? Ja, absolut. Alltså är det gamla Street Fighter från Super... Super... Det finns ju nya utgåvor av det, som man ska så. Det finns ju, alltså de uppdaterar ju och ger ut nya. Du har ju spelat, så du vet ju hur det är med uppföljare. Ja, liksom. Men jag tänkte om det var originalet som så här, det första. Det finns ju säkert folk som spelar, men jag tror att det tävlas ju i det senaste. Liksom. Okay, så men är det du, får jag fråga lite grann om de här matcherna? När jag tänker på folk som spelar dataspel så tänker jag att folk sitter i flera dagar i en källare. Ja, det är en fördom. Ja, så men som då, vi kollar på tv spelar man till dataspel. Exakt. Och då tänker jag, en match, hur lång är den? Kan den pågå i flera dygn? Eller? Nej, nej, absolut inte. Det är så är det inte. Alltså, det som du tänker på är ju kanske LAN. LAN är en, ja, det kanske jag tänker på. En händelse, typ som Dreamhack. Som är, det är ju världens största LAN som vi har här i Sverige. Och Sverige är i allmänhet ganska duktiga på både dataspel och e-sport och sådär. In your face, world. Ja. Ni två, alltså. Ni är fina. Snäpp. Ja, men det finns skitmånga datanörer som sitter på. Ja, jag vet. Ja, absolut. Och vi är på er sida också. Tack. Vad var frågan? Just det, matchen är lång tid. Det beror ganska mycket på vilket spel man pratar om. Inom StarCraft kan det kan ta kort tid, som i en kvart. Och sen så kan det upp till 40 minuter, 50 minuter. Liksom, men det finns ju någon slags... I StarCraft finns ju en naturlig avslutningspoäng när man har liksom, det man säger, man har minat ut kartan till exempel. Det betyder att det liksom inte finns någonting mer att hämta resurser från. Okay. StarCraft är ett spel där man ofta spelar mot sin ekonomi. Liksom. Du börjar hela spelet med att börja samla upp en ekonomi. Och utifrån den så kan du liksom köpa saker till dig själv. Mm. Och du måste hela tiden så här trada grejer liksom mot din egen ekonomi och vad du tror att du behöver och vad du tror att motståndaren har. Liksom, och så vill jag bara flika in här att Martina, du och jag är inte alls okunniga. Nej, för vi har ju spelat jättemycket också. Vi har spelat väldigt mycket Farmville. Det kommer aldrig finnas e-sport Farmville. Men vi kan ändå få ha en förståelse för det här nu, för vi har också köpt och bytt och kostor och allt vad det är. Faktiskt, och man kan sälja mjölk och Exakt så. Vi kan vara med på det här. Och jag menar, då kanske det är kanske är ett korplag då, kan vi säga. Ja, nej, men jag tänker att man lägger till momentet att ni tävlar mot en annan farm. Vem kommer få den bästa farmen? Förstår ni vad jag menar? Vad skulle vara winning condition i det egentligen? Alltså flest kor, mest mjölk. Ja, att man har stort och mycket och tjänar mycket pengar kanske. Ja. Jag tror att det finns folk som skulle kunna motsätta sig att tävla i Farmville. Definitivt. Jag har faktiskt inte spelat Farmville, så jag tänker inte kommentera det alls. Men som jag sa, till exempel Candy Crush Saga, det finns ju för mycket chans i det. Liksom, och sådana saker måste man tänka på. Men det är ingen chans i Farmville. Det är planering. Alltså, vilka grödor ger störst avkastning? Ja, precis. Man måste hålla efter det. Det är vi inne på nu, till exempel. Och där är också... Men det här är intressant, för att ofta som de pratar om e-sport, så är det ju en väldigt hardcore audience. Liksom. Man snackar om spelare som är väldigt duktiga på spel, som spelar mycket. Det är alltså en stor del av ens livstid. Liksom. Livsstil, menar jag. Men Farmville, utifrån ett speldesignperspektiv, så är ju Farmville väldigt, alltså så här, eller Candy Crush Saga ska vi prata om kanske snarare, för det vet jag liksom mer om. Men det är ju absolut jättebra designat. Liksom, så här. Det är, man har en liten idé om att casual games är lite sämre och så vidare, vissa gånger upplever jag i alla fall. Mm. Men det är jättebra designat, det är bara det att det fyller en annan funktion. Liksom. Så att, men sen tror jag att man kanske inte ska tävla i det. Så. Men det är absolut väl designade spel, annars skulle de inte slå så mycket. Och det intressanta med de här spelen är att det är fler kvinnor som spelar. Alltså, i procent sett så är det ju, enligt dataspelsbranschen, så är det ju 47% av alla gamers är kvinnor. Mm. Sen så är det lite olika vad man spelar. Men det är inte på något sätt så att kvinnor spelar lite. Nej. Dessutom så har jag sett siffror att det är 47% som spelar. Och de kan tänka sig att lägga ner 48% av de som köper. Så kvinnor köper i regel mer. Liksom. Det är en köpkraftig grupp. Men då tycker jag att det liksom känns lite, så här, ja, men lite typiskt då, att de kvinnliga spelen inte går att tävla i. Jag tror att det har med snarare annat att göra, att man är, att kvinnor har inte spelat lika länge om man tittar historiskt sett. Mm. Och det är liksom det är en vansak liksom, med spel, hur mycket man kan och så vidare. Så desto mer man spelar, desto mer van man är, desto svårare spel kan man ta sig an. Men hur så tror det du... är bara en tidsfråga innan kvinnor spelar precis lika svåra spel. Liksom. Mm. Fast hur tror du att det hänger ihop med till exempel de här kvinnliga hjältarna, att de liksom porträtteras på ett annat sätt? Det kanske är svårare för kvinnor liksom att få, alltså att känna sig hemma i den världen. Absolut, det är ett jättestort problem inom... Och det har ju lite med att göra med att man... kanske inte medveten om de här procenten. Man kanske inte kollar på siffrorna när man utvecklar spel. Man har fördomar. Och sen så tror inte jag att många fattar att det är den effekten man får. Liksom.
när tjejer så man inte känner sig inbjuden och så vidare. Men som sagt, alltså spelvärlden är ju, börjar ju fatta det här att kvinnor är ju en väldigt intressant målgrupp att sälja till. Liksom. Mm. Därför att de kan tänka sig att betala rätt mycket för spel. Liksom, för att, ja, det måste ju betyda någonting. Ja, självklart. Ändå, alltså, att man kan titta på de siffrorna. Som spelproducent, rent krasst, så vill man ju tjäna pengar för att företaget ska kunna gå runt. Och det är klart att det blir en köpstark grupp som är ny, som dessutom står och velar lite grann. Kanske så här, ska vi eller ska vi inte? Liksom, så här. Det är absolut intressant. Så det finns liksom fördomar om hur kvinnor spelar och inte spelar. Det är trist, faktiskt. Vi fortsätter snacka e-sport och ni som lyssnar får gärna vara med och tycka och tänka eller ställa frågor. 72250 är sms-numret. Skriv P3 och gör ett mellanslag. När vi var på second hand, då hämtade du en tröja, tight tröja med ett sånt här skosnöre i halsen som man kan dra åt eller dra upp så att bröstet syns. Skrattar de i redaktionen? Nej, det var Capital Cities med Safe and Sound i morgonpasset i P3. Vi snackar e-sport idag med Ina Bäckström. Hej! Hej, jag måste bara få ställa en till fråga kring det här med själva matcherna som jag inte hann med innan. Och det finns ju också publik då. Ja, det är en jätteviktig del av e-sporten. Såklart. Och hur fungerar det? Vart sitter de och vad ser de för någonting? Det är lite olika. Om man tittar på alltså så här, turneringar som är online eller långt bort, så är det faktiskt så att några har för tag sedan, och det här är väldigt viktigt för e-sporten, så kom ju Twitch, heter en tjänst,
som är streaming liksom på nätet, där du kan broadcasta på nätet. Mm-hmm. Och Twitch är ju det som folk i allmänhet alltid använder, och det har betytt väldigt mycket. Finns det mycket. Flera sådana tjänster som man kan använda sig av? Det finns och har funnits. Men Twitch är ju de som verkligen dominerar. Liksom, så det finns inte så mycket konkurrens. Nej, okay. För dem. Synd, eftersom vi är public service. Ja. Men vad ska vi göra? Ja. Herregud, det finns fler sådana där då. Ja. Det är liksom så här, men de betyder väldigt mycket, inte bara för att det är så himla enkelt nu plötsligt att broadcasta, man har där liksom någon så här, vill du titta på någonting så går du in på Twitch hemsida och sen så ser du liksom så här, men de här grejerna i spelvärlden är live just nu liksom. Men sen också har det betytt någonting för alltså enskilda spelare som nu faktiskt kan se till att skaffa sig liksom, de kan streama sina egna matcher när de sitter och tränar, och det betyder att de kan både sprida sitt namn, de kan få in lite intäkter på streaming och så vidare. Och då kan blir de få spelarna... sponsorer på det sättet? Eller? Absolut kan man få det också, men ofta så handlar det sponsorer att man går in i ett lag liksom, som sponsrar ett lag. Så. Mm. Vi kan prata om sponsorer senare också. Mm. Men streaming av Twitch har varit väldigt, väldigt viktig för e-sporten. Men hur många är det som tittar då? På International så var det väl över 1 miljon ungefär. Oj, sådär. Wow. Och det är mycket liksom. Igår när jag tittade på världsmästerskapen i StarCraft, VCS, StarCraft 2 då, så var det, jag tror det var 80 000 första dagen, och det är 3 dagar. Så det är lite olika beroende på hur mycket typ turneringar det är under den här perioden. Eller viktig, alltså International Dota 2 är ju, det är en jätteviktig turnering liksom, så att alla kollar. Ja. Men vad är din roll på SVT? Jag är ju programledare för våra sändningar, och vi snor ju matcherna från DreamHack då. Vi åker ut till DreamHack och sen så sänder vi deras matcher, och mellan matcherna de har reklam som vi inte får ha på SVT. Mm. Så gör vi massa intervjuer och reportage. Vi var i Sydkorea och kollade hur de... Behöver en assistent? Alltså jag älskar mitt jobb här. Vad gjorde du i Sydkorea? Där var jag just för att besöka StarCraft-kulturen i Sydkorea. Hur var det där? Det var ashäftigt såklart. Det kan jag förklara för er noobs. Att, det är ni två. Nobodies, eller vad? Nej, nybörjare. Nybörjare. Aha, okay. Vi är nobodies, vi är nobodies. Aha, nobodies. Ja, vi har ingen självkänsla. Alls, direkt första översättningen. Vi är nollor. Det måste vara det. Jag älskar det. Ja, vi är noobs undrar. Ja, precis. Att Sydkorea är ju väldigt viktigt, framförallt inom StarCraft-kulturen. Det har ju varit en... de har liksom kommit längre vad det gäller StarCraft-kulturen med teams och med sändningar. Och de är... Alltså, koreaner... Så koreaner är ju bättre på spelet liksom. Okay. Så är det. Ja. De vinner liksom. Så är det. Det är inte så riktigt samma sak i de andra titlarna. Men i Sydkorea så var det liksom, det har byggts upp en sån kultur kring StarCraft. Och därför åkte vi dit för att titta på det här och titta på GOMTV-studion, som är en av de stora turneringarna där man liksom, där man har en egen studio där de kör StarCraft liksom. Och så kom vi in där, så sitter det spelarna på scenen och det är liksom StarCraft-grejer och allt. Och så kommer det publik liksom, och de kör ganska ofta. Men hur stor är publiken? Vi var bara där 2 gånger, så det är lite olika. Men det kanske, och jag är så himla dålig på att uppskatta nummer. Men typ... Jag tror att det kan vara varit kanske 100 pers som satt ungefär. Mm. Liksom. Och är det så att de sitter med hejaklack och sådär shit? Absolut. Och med lappar? Och... Alltså där sitter man ju och hejar på sina hjältar liksom. Mm. Det ska man ju säga. Det finns ju mycket personligheter inom e-sport som man liksom så här investerar i och bryr sig om. Och så här, jag vill att den här spelaren ska klara sig. Liksom. Ja. Jag vill att den här, eller det här laget är, så här, det är mina favoriter. Ja, det, vilken är den största svenska personligheten då? Det beror lite på vilken sport man tittar på. Lions är ju såklart, de är ju väldigt, väldigt stora. Inom StarCraft så tror jag att man skulle kunna säga att nog Naniva är... Alltså man pratar ju alltid om deras namn som de använder in-game. Liksom. Jaha. Men oftast gör man det. Man pratar om, de har ju valda namn också, liksom, men man pratar ofta om det. Och sen tidigare så har vi haft en kille som också... Eller vi har en kille som är en jättetrevlig person som heter Marcus Eklöf som kallar sig Thorsane. Men han har faktiskt börjat plugga precis. Nej! Jo, han har börjat plugga. Så han kommer dra ner lite på StarCraftandet för att skaffa sig en utbildning. Men finns det annars proffs som bara ägnar sig åt det här? Eller... Absolut. Ja. Mm. I Korea eller? Annars, bara i Korea, men också i, alltså, det finns ju USA, även i Sverige liksom, sådär, folk som är med i lag. Naniva till exempel gör ju det. Vilka är de stora gamernationerna? Det är, jag skulle vilja säga att Sverige är väldigt duktiga liksom, i allmänhet. Vi har ju 9 månader vinter som tvingar oss att bo inomhus. Liksom, man kan ju spekulera kring vad det beror på. Såhär. Men vi är allmänhet duktiga på typ allt som har med dataspel att göra. Mm. Vi utvecklar jävligt bra spel. Vi har väldigt bra, liksom, vi har mycket skolor som utbildar bra studenter. Mm. Vi är duktiga på att arrangera event inom e-sport.
vad jag duktiga spelare liksom. Mm. Teknik är vi också, eller IT i allmänhet så är vi duktiga liksom. Jag vet inte riktigt vad det beror på faktiskt. Kylan. Ja, precis. Mm. Vi bestämmer det nu. Ja. Det är så det är. Ja. Så. Men det är kanske inte så dumt. Man sitter inne mycket. Ja, precis. Det är väl ja. Finland, det kanske liksom. Skjuter i höjden spelar deltagandet under vinterhalvåret. Ja, men det är väl då jag har inga siffror alla... på det, men, nej, men det aldrig, skulle liksom. Ju kunna vara ja. Så. Vi ska titta till lyssnarfrågorna strax.